Men det fungerar bra. Vi är väldigt glada att ni ville vara här. Det känns väldigt naturligt och självklart att ni är här. Per, du är en av projektledarna. Jag vet att ni är ett antal. Visst har jag läst mig till det. Vad sysslar just du med för projekt? Alltså det jag håller på med är ju trafikprojekt på Energikontoret. Det är min huvudspår. Sen håller vi rätt många andra. Vi är 20-tal personer som jobbar på Energikontoret. Dels i Växjö och dels i Oskarshamn. Så vi har egentligen två kontor. Och mycket liksom byggprojekt och olika energiprojekt som har jobbat med. Det Sohi berättade om en del av de passivhusen finns vi med som någon slags extra konsult och stöd i det arbetet. Men mitt spår är att jobba med trafikfrågor. Det är det jag har hållit på med rätt så länge och lyft in den biten. Så vi är egentligen två som jobbar med trafikfrågor. Dels i Kalmar län och dels i Kronobergs län. Och då har vi inte varit så mycket i Växjö utan vi har lite grann hjälpt de andra orterna utanför Växjö och stödja dem i deras arbete. Nu ska vi verkligen få lyssna om trafik då alltså. Och vi släpper igång dig med en enda levandes gång. För att sen ska vi hinna med en liten paus också innan mässan klockan 5. Så om igen, varmt välkommen hit Per. Tackar. Och jag heter som sagt var Per Hansson. Och jag fick temat att prata om att gå till jobbet om klimatsmart resande. Jag tänkte vi skulle ta en liten resa innan vi hamnar på det här. Måste man bara gå till jobbet? Är det enda lösningen på det hela? Det finns rätt många andra lösningar. Jag jobbar alltså på Energikontor Sydost som har funnits vid 10-årsjubileum i år. Så vi har funnits en rätt så kort tid men gjort en hel del projekt i regionen. Förutom att jag jobbar där så sitter jag också med i Riksstyrelsen för Naturskyddsföreningen. Så jag för min deras åsikter och tankar lite grann i det här arbetet också. Men jag tänkte, för att börja den här resan, att gå till jobbet, så kanske man måste ta det här från början. Jag tycker det är rätt bra att backa bandet lite grann. 4,5 miljarder år. När den här grejen blev till. Och när den blev till, alltså bara att den blev till är ju rätt häftigt egentligen. Att vi blev till på exakt rätt ställe. För hade vi kommit lite längre ut från solen så hade det varit lite för kallt för det liv vi lever. Och hade vi kommit lite för nära solen så hade det varit för varmt för det liv som vi lever. Så vi hamnade exakt på rätt ställe. Och det som är rätt kul också, eller kul och kul vet jag inte, men det som fanns då, det är det som finns idag. Det har inte kommit någonting nytt, lite grus och lite stoft. Och det har inte försvunnit någonting. Allt finns kvar, det som fanns då. Och det är det vi har att röra oss med. Inte så mycket mer. Men då var det inte så kul att bo på den här planeten. Allt låg i en enda stor cocktail, en enda stor soppa av gifter. Och sen klumpades vi ihop lite grann. De där gifterna gick ihop med andra gifter och sen så hamnade andra gifter med andra gifter. Och sen så la de sig längre ner på jordskorpans botten. Och så lagades detta på under miljoner år. Och till slut så kunde det där liv som vi lever uppstå. Och det i sig är liksom rätt så häftigt att det liksom lyckades fixa till sig på det viset. Så alla de där gifterna är liksom inlagrade i jordens innanmäte. Kruxet är att vi håller på att pumpa upp saker och ting från jordskorpans inre och så släpper vi ut den i atmosfären igen. Det som har lagrats in under rätt många miljoner år, det är det vi håller på att suga ut helt och hållet inifrån. Så vi håller på att köra den här utvecklingen baklänges så vi återskapar den här atmosfären. Visserligen har vi fått en hel del bra saker utav de här produkterna, men vi har också fått en del skumma grejer. Och vi gör det i en rätt så hög takt. Så om vi skulle leva som vi lever här så vet ni ju att vi har brukat snacka om en 3, 4, 5 jordklot extra. Nu kan vi inte ha, det finns ingen annan planet att åka till utan vi har den planet vi lever. Och vi har de grejer vi hade för 4,5 miljarder år sedan kvar att röra oss med. Det är rätt bra att ha med sig om man ska in och jobba med trafiken. För det är ju trafiken som jag håller på med. För mycket av de där problemen som skapas just nu har koppling till trafiken. Och tittar man på de här prognoserna över hela världen och även hos oss i Sverige så ser de ut att det, liksom, det stiger uppåt. Det bara ökar och ökar och ökar. Det blir mer lastbilar, det blir mer bilar. Och alla vill ju ha sin bil. Ja, men det är självklart att alla kineser ska få köra bil. Egentligen i en rättvis värld.
För ska jag få köra bil så ska väl de få köra bil. Men det håller liksom inte. Så ser prognosen ut. Nu är det lite gamla prognoser det här, men så ser de ut när man tittar framåt också. Det kan vara lite obegripligt, men om man gör om varje bil till en gräsklippare och Sverige till en stor gräsplan, så klipper vi Sveriges yta varje dygn med våra sammanlagda bilresor. Från Treriksröset till Smygehuk kör vi över Sverige en gång varje dygn med våra sammanlagda bilresor. Det körs rätt mycket bil. Och det här med att det körs bil, alltså, koppling lite grann till mat och livsmedel, så, som vi pratade om tidigare, så ett av det mest meningslösa som finns, det absolut meningslösaste, det är när två brödbilar möter varandra. När man kör bröd från ett håll till ett annat håll och så möts de. Så det är rätt mycket bilresor. Och vi har ju byggt upp samhället på den här logistiken. Jag tänkte vi ska gräva ner i problemen först innan vi går upp igen och ser på de lösningar som finns. För bilen ger rätt mycket problem. Det är klimatproblemen, det är luftföroreningar, det är buller, det är markbarriär, det är olyckor och det är hälsoproblem som kommer tack vare bilen. Och koldioxid är lite grann fokus på dagens tema. En tredjedel av koldioxidutsläppen i Sverige kommer från biltrafiken. Resten från olika andra delar i samhällssektorn, men en tredjedel är från biltrafiken. Tittar vi på Kronobergs län så är det lite värre. Biltrafiken står för 3/4. Men det beror ju på att vi har lyckats rätt bra, att Växjö har lyckats få ner den här gröna kurvan på det övriga samhället av koldioxidutsläppen. Målet i Kronobergs län är på 3,5 ton enligt de nationella miljömålen. Vi håller ju på att närma oss sakta men säkert, men fixar vi det till 2010? Jag är lite tveksam, för biltrafiken har legat kvar och puttrat ungefär på samma nivå. Nu har jag lite gamla siffror, det är lite svårt från SCB att få fram de senaste statistiken när jag tittar på hela regionen. Växjö håller god koll på sin statistik. Så det kan ha hänt en del här de senaste åren, men det ligger rätt så mycket att puttra på samma nivå. Vi behöver inte prata så mycket om det, vi får rätt så mycket information om vad händer med det störda klimatet. Men summan är väl att det håller på att bli stört, det här klimatet. Nyheterna igår så lyssnade säkert på Australien, alltså enorma bränder som rullar på. Det går väl inte att säga att det har med klimateffekten och växthuseffekten att göra, men det är sådana fenomen som börjar komma tätare och tätare. Någon säger att ja, men det blir ju mycket varmare, men det kanske kommer köldperioder. Så vi får ett stört klimat, är liksom summan över det hela. Det kan bli mycket varmare, det kan bli mycket kallare. Det blir mer väder utav det. Jag vill inte gå in på mycket på det, för det finns forskare och experter att göra på det. Men jag vill koppla ihop den här oljeanvändningen eller fossila bränslen som vi använder med vilka priser vi kommer att leva med framöver. Vi har varit uppe och tangerat på $150 per fat. Nu är det nere på $40 och det kommer säkert upp igen. Och det är kanske priset som vi vill ha upp så högt som möjligt, för att så som det ser ut i den samlade oljereserven så når vi piken nu. De närmsta åren, sen finns det inte mer i lager. Jag tror inte oljan tar slut, för det kommer fixa sig med prismekanismer. Men vi har använt det mesta av den här oljan för att bränna upp den. Där vi kunde använda väldigt mycket andra bra grejer från den här oljan. Och när man ser den här piken så kan man nästan säga till att det är oansvarigt för politiker att inte se till att jag får ett högt bensinpris. För att vi är beredda på de höga oljepriserna som komma skall den dagen de kommer. Då är det bättre att de kan krypa upp det med skatte och avgifter så jag väljer bränslesnåla bilar. Det körs mycket bil. Nu har inte Växjö gjort någon resvanundersökning väl så hej på de senaste åren. Men när jag jobbade i kommunen så gjorde vi en rätt så stor resvanundersökning. Och den gick fram till att 64% av alla bilresor i kommunen är med bil. 7% med buss.
gånger cykel 28%. Och det man också fick fram, det var att hälften av alla bilresorna är under 5 kilometer. En sträcka som tämligen enkelt för de flesta av oss kunde företas med cykel. Visst, kan inte alla cykla, jag vet, men många skulle kunna göra det. Hälften av alla bilresor kunde vi peta bort direkt, utan problem. När Växjö har kört igång sitt trafikarbete så kan det vara rätt kul att se, har vi lyckats skapa någon förändring i den här kurvan? Eller det här diagrammet. En annan sak som är bilens problem, som jag tycker är viktigt att föra med när man jobbar om trafikfrågor, det är den olycka och dödsfall som faktiskt trafiken skapar. Så här ser det ut i Kronobergs län. Antalet döda ligger där nere på 10-15 personer per år. Svårt skadade har vi haft en topp, men är på väg neråt. Och det är väl det. Men varenda liten person som skadas i trafiken är absolut en för mycket. Och det är en sak som också måste kopplas in när man jobbar med trafikfrågorna. De olyckor som skapas utav det. Så trafiken ger oss problem. Och det sista punkten som kommer mer och mer, hälsoproblem utav trafiken. Inte den form av luftföroreningar och den biten, men att jag blir rätt så passiv när jag har bil. Man rör sig för lite. Någon har sagt att dagens ungdom kommer hamna på långvården före oss för att de har rört sig för lite. Man skjutsas till skolan, man skjutsas till daghem, man skjutsas till fritidsaktiviteterna. Det är ett evigt skjutsande på saker och ting. Och det är väl en sak för en kommun att skapa en bilsnål samhällsplanering så du slipper bli skjutsade. Det är väl i och för sig kul med friskola etc. Men generera det att du måste köras till höger och vänster för att få dina barn på plats. Då är det ju någonting som är fel. Så hälsoproblemen är väl någonting vi ska lägga in med trafiken också. Vi backar den. Om man vänder här, varför har vi hamnat där vi har hamnat? Så kan man härleda det till ett symposium 1960. Jag vet, ni behöver inte läsa, jag ska läsa upp det för er. Men där världens eller Sveriges makthavare fanns på det här symposiet. Och rätt så mycket beslutsfattare började fundera på hur ska vi se på framtiden. 1960 sa man att bilismen får inte betraktas som en sak som ställer till trassel i samhällsplaneringen. Vi måste inrikta oss på bilismen som en positiv faktor av stor betydelse för livsföringen. Vi måste därför undersöka om det inte är befogat att göra bilismen till ett stadsplanerat tänkande. Ett bra sätt att göra det är att studera hur vi skulle kunna planera en bilstad, en ny stad som verkligen är utformad med hänsyn till bilismen. Och några år senare så fattade man beslut om Teleborgsvägen hit ut. Stor motorväg. Och det kanske inte direkt går kopplat till det här symposiumet. Men det som sades där på 60-talet, det var att vi måste bygga ett samhälle för bilen. Sen byggdes ju Teleborg med ett rätt så häftigt arkitektur och ny teknik. Då, det ena med det andra med att liksom bygga bostäderna och så rätt så bilfritt i mitten. Och sen så kör man runt om på motorvägen. Det kan kopplas till det här symposiet. Och några andra. För den eran som fanns då. Och sen kom bilen i mängde. Och det är det vi kanske måste bryta nu. Och börja planera på ett annat sätt. Vad kan vi nu göra åt detta? För något måste ju göras. Och visserligen kan vi luta oss på den här tekniken. Men jag tror att det handlar om attityd- och beteendeförändringar. Där du och jag ändrar på min attityd. Eller vår attityd som person. Men också där ni som er organisation har en annan inställning till det man gör. Vad har kyrkan för attityd och inställning till de här grejerna? Vad har kommun för attityd verkligen? Och vad menar vi med de här grejerna? När vi börjar jobba med de här sakerna. Det är rätt lätt att man drabbas av iorismen när man börjar fundera på de här grejerna. Vad kan vi göra? Och gör man det så ber jag, lägg ner, ligg stilla och ligg där. Jag minst skada på det viset. För börjar ni gå och säga att det här är liksom problem. Ligg stilla. För Io, han var en käck liten typ. Det är inte bra. Det blir värre. Det var definitivt bättre förr. Man kan inte förändra något. Och vad betyder lilla jag i det här sammanhanget?
Men när du legat stilla där ett tag så kan du börja fundera på att något måste göras. Och det jag tror man måste ha med sig i det hela är att vi har trafiken på gott och ont. Det är ju suveräna grejer. Du kan ta dig ut i naturen, du kan transportera varor, du kan möta människor. Du kan ta dig till platser som du aldrig tidigare kunnat ha tagit dig till. Tack vare den här privatbilismen. Sen har vi de andra vågskålen som vi måste balansera. Vi måste bli lite smarta som trafikanter. Källsortera våra resor brukar några säga. För en smart trafikant är den utnyttjar det färdmedel, kommunikationsmöjlighet, till exempel IT, som bäst kan gynna plånboken, hälsan, miljön och istället för att det här slentrianmässigt tar bilen. Hur spelas vi in här? Finns det många som kanske lyssnar på det här som inte kunde ta sig hit, som slapp åka bil hit? Och det är ju rätt så bra. Suveränt. Men jag tror man måste börja med att titta på elmätaren, titta på bränslemätaren, börja få koll på hur mycket bränsle gör vi av med. Hur mycket el gör vi av med? Det kvittar om vi pratar om energifrågor eller bränslefrågor. Hur har ni det här ute på Trelleborgs kyrka? Har ni koll på elmätaren? Vet du var den finns? Tystnaden talar. Jag bröt snabbt där. Men det är ju en sån sak. Har vi koll på vad de här grejerna? Hur mycket gör vi av dag för dag i elförbrukningen? Nästa söndag när vi har... Efter kollekten förra veckan så tog vi upp så här mycket kollekt. Då kan man liksom också säga att förra veckan så förbrukade vi så här många kilowattimmar. Det är lite grann att bli kompis med hur mycket energi vi gör med. För när man vet hur mycket man gör med så brukar man ofta spara 10% direkt. Kanske ska ha en anslagstavla här ute. Under förra veckan gjorde vi av med så här många kilowattimmar. Titta på det här. Det är en utmaning här till nästa gång jag kommer upp till kyrkan så finns det en sån tavla. Rätt så enkelt och kan ge rätt så mycket. Tänkte jag skulle titta på de här verktygen som jag tror att man kan jobba med när man börjar jobba med de här grejerna. Så jag tiden går och ska snabba på lite grann. Men det första är väl kanske att ha lite struktur på det hela. Att man har styrande dokument över vad vill vi någonstans. Vi har tillsammans med Vägverket jobbat med kommunerna i regionen i något som kallas för avsiktsförklaring med trafiksäkerhets- och miljöprofil. Vägverket hade som uppgift att gå ut till kommunerna runt om i landet inför det här trafiksäkerhetsåret 2007 när vi skulle minska antalet döda i trafiken. Att de skulle avlägga en avsiktsförklaring med trafiksäkerhetsfrågorna. Och vi kunde hänga på där och säga att men kan vi inte lägga på miljöbiten också i det hela? För målet är kanske olika, trafiksäkerheten och miljön. Men åtgärderna många gånger de samma. Och fick ett antal kommuner att skriva under en avsikt. Vi vill hit, vi vill göra de här grejerna. Ni kan göra er avsikt för vad ni vill. Kollektivtrafiken är ju en bit i det hela. Att det finns tidtabeller tillgängliga. Att man planerar möten efter tågtidtabellen etc. Man har den med sig lika väl. Att det finns busskort, rabattkort på jobbet som man kan hämta ut när man ska ta bussen in till centrum. Så man inte av slentrian tar bilen. Så man har de här grejerna nära dagligen. Bilen kan man göra rätt mycket. Det är en sån älsklingssten. Så det finns liksom väldigt mycket runt omkring det här med miljöfordon. Och visst, det är bra med ny teknik. Men har du inte en ny bil så kanske du kan göra massvis med grejer ändå. Sparsam körning. Det finns en organisation här i kommunen som heter Miljöfordon Syd som verkar i den här regionen. De har gjort en 30 tips för dig som har en bil. Hur gör du, kör du din bil smartare? Ny bil. Kanske lite vågat att komma med en sån, men nästa gång man byter bil, man behöver inte ta den med extra motorkapacitet. Man kan ta en med lite lägre motorkapacitet. Sparsam körning, hoppar jag över det här. IT-lösningar pratar vi lite grann om. Ni har webbkamerorna här. Att man har möten via telefonkonferens. Man behöver inte alltid träffas varje gång. När man har projekt tillsammans.
Man kan mötas via webbkameran istället. Cykeln är ju det häftigaste av allt, tror jag. Man kan ta sig långt och snabbt och smidigt och nyttigt. Men att man har service på de här cyklarna, bilarna, putsas och fejas ständigt jämt. Men har man någon serviceavtal för sin cykel, lämnas den in på hösten och fixas till så att den fungerar under hela vintern. Byter man däck på cykeln till dubbdäck nu när det är vinter? Eller gör man inte det? Oftast hamnar den lite grann vid sidan av. Ja, det löser sig med cykeln. Det är alltid någon som tar hand om det. Ja, men den är lika viktig. Jag har gott ansvar för den. Att man jobbar med projekt hälsotrampare där man har kanske 10 stycken som man utmanar. Kan ni inte fixa och cykla istället för att ta bilen under en period? Lite grann uppmärksamhet runt omkring det här. Att man har, om man nu har tjänstecyklar, har ni tjänstecyklar här ute? Bra. Finns det ett telefonnummer på den var man ringer om jag nu råkar få punktering? Tyvärr inte. Nej, men det är en sån liten detalj vilket gör att ja, men jag cyklar in till stan och får jag punktering eller det börjar ösregna eller något sånt där, så ringer jag detta numret och så kommer de hämta mig med taxi och kommer hem igen. Du vill liksom inte ha det som ett hinder utan det fixar sig. Höj statusen för den som tar cykel. Många sådana små saker man kan hålla på med. Och tar man cykeln så är det nyttigt. Har du en sträcka på 2-3 kilometer, det tar 10 minuter, det går snabbare än bilen oftast. Du sparar 3000 kronor på ett år och du kan äta 9 kilo choklad extra per år utan att gå upp i vikt. Så det är bara att lägga till om du har längre sträcka. Men det är rätt mycket choklad man kan stoppa i sig utan att det förändrar vikten. Så vilket verktyg använder ni och du för vardagen? Jag tror att den är den absolut viktigaste vi måste jobba med på många bredd. Om man ska fixa trafiksystemet, det är cykeln. Och få den att rulla betydligt mer. Så är det någon som ska rädda världen så är det cykeln. Det var så här inne på. Jag har gjort den för Kronobergs län. Så här ser det ut. I Kronoberg. Vi lyckas rätt så bra men det går lite för långsamt med koldioxiden. Decoupling-effekten kallar man så fint. Att vi minskar koldioxiden men ökar den regionala bruttonationalprodukten. Jag tänkte jag skulle hoppa över den så jag skulle inte prata så mycket med det. Vi har haft ett projekt tillsammans med några företag i regionen som vi kallar för Smart Trafikant. Där vi har gått in och jobbat med de här lite mer intensivare. Där vi har erbjudit om några stycken att bli hälsotrampare, några med testresenärer. Vi har informerat om samåkning, sparsam körning, ecodriving och vad man kan göra på det här företaget. Och vi lyckades rätt väl när vi tittade på de här företagen. När vi började så var det 38% som cyklade till och från jobbet. Och efter ett år så var det över 43% som hade gått över till cykeln istället. Lite grann med att vi skapade uppmärksamhet, några hälsotrampare, några testresenärer. Så lyckades vi inte på alla områden, men folk började förstå att ja, visst, jag måste göra det. Och det är sådana här kampanjer som jag tror att man måste hålla på ständigt och jämt. Man blir inte färdig med det. Förhoppningsvis kan vi få ett antal företag och organisationer som är smart trafikantföretag i den här regionen. Det de sa då 1960, det har varit härskande som planeringsord rätt mycket sedan dess. Nu är det ingen som har varit på det här symposiet ännu. Men vi har skrivit uttalandet från symposiet att bilismen måste betraktas till någonting som ställer till trassel i samhällsplaneringen. Vi måste inrikta oss på bilismen som en negativ faktor av stor betydelse för livsföringen. Vi måste därför undersöka om inte det är befogat att göra minskad bilism till ett nytt stadsplanerartänkande. Ett bra sätt att göra det är att studera hur man skulle kunna planera en gång-, cykel- och busstad. En ny stad som verkligen är utformad med hänsyn till vad naturen tål och vad människorna vill ha. Jag hoppas att några åker på det här symposiet. För då kanske vi kan lösa det här trafikproblemet som vi har.
Det har varit lätt att jobba med de andra bitarna, för det har varit rätt stora infrastruktursatsningar på biobränsle etc. Och det är dags att ta tag i trafikfrågorna. Man har inte riktigt vågat, för det är ju min personliga bil som man börjar pilla på, och det vet jag inte om jag vill vara med om, men vi måste göra det. Om vi lyckas med det, det vet jag inte, men jag tror att vi måste ha en gemensam bild av problemen. Måste förstå att bilen är ett stort problem. Det har många fördelar, men den har problem. Vi måste få en bra och tydlig gemensam bild av målet. Var ska vi någonstans? Jag är tillbaka till det här symposiet, att de lägger en ny linje, dit ska vi i trafiksystemet. Och så en gemensam bild av de här möjliga lösningarna, och så börja samverka för att komma dit. Tack. Jag sa till Per precis innan du fick börja, så sa jag, det är inte den mest tacksamma uppgiften i livet att ha det, liksom den som har det sista föredraget av fyra, och hur liksom lyckas hålla intresset vid liv. Men du var sannoliken den uppgiften vuxen. Det här var mycket utmanande, mycket spännande. Och du utmanade ju mig utan oss alla på vårt resande. Jag kommer om ett tag och så kollar jag om det finns en tavla här ute som talar om hur många kilowatt ni gjorde av med. Jag satt och funderade, men jag tror att den finns nere på Nygatan 8, där allting är liksom centrerat. Allt styrs med datorer och grejer och sådär. Men får jag kasta tillbaka lite grann? Ja. Nu är inte du som ansvarig för det, men jag tycker Växjö är en fantastisk cykelstad, för det går faktiskt att cykla överallt i stan. Det gör det. Och man tar sig med lätthet fram och tillbaka. Härifrån ner till city är det 3,5 kilometer, och jag tror inte att om någon startade bil och jag satt mig på min cykel, så skulle vi nog komma fram ungefär samtidigt ner till Nygatan 8, dit jag oftast åker. Vad jag ibland kan sakna det är, jag bor ute i Gottne, där är det, i 11 år har jag åkt buss. Och bil också ibland, för jag måste göra det också. Men jag åker rätt så ofta buss. Och det har inte hänt någonting, tycker jag, på 11 år. Varför måste jag fortfarande ha med mig 600 kronor kontant för att betala mitt periodkort för? Undrar jag lite stilla. För oftast har vi ju inte det, va? Då måste jag gå och liksom, ja ni vet, hela den köret. Varför inte försöka göra det lite attraktivt, lite tufft, inte minst för unga människor idag? Varför inte se till så att det finns en sån här wifi-uppkoppling så man kan liksom koppla upp sig trådlöst på bussen in till stan? För unga människor idag är det en självklarhet att kunna göra det. På fiket, överallt. Varför inte på bussen? Det går på långfärdsbussarna till Stockholm. Då kan man göra det. Varför inte på lokaltrafiken? För det är ju inga dyrbarheter. Gör det attraktivt, skulle jag vilja säga, till de som ansvarar för detta. Det gör ju inte du precis, men du fick mig liksom gå igång här nu. Vet du, så att vi skulle bli liksom många sådana som åkte med buss. Och så biogasbussar, så vore det ju underbart, inte bara i stan utan också ute på landsbygden. Det kommer 2 till sommaren. Fantastiskt. Bara det är ju värt en applåd. Vi är mycket glada för detta. Länstrafiken. Och här, nu har du utmanat mig och jag utmanar lite tillbaka. Och nu, Per, ska inte gå igång mer på detta. Du ska också få lite kultur. Med ett stort och varmt tack för denna rejäla utmaning när det gäller vårt resande. Den behövde jag, och jag är övertygad om många av oss. Stort tack. Tack. Tack så mycket.